up, dude? What's up? Yeah! Fast wheels, 83B, 83B for you English people there. Oh, very good. Normally tail slide, smooth grind, nose grind, nose slide, board slide. Vi får väl se vad som finns där. Smith grind. Okej. Vi får öva lite på den där Smith grind, sen de var ju liksom inget vidare alltså. Vad tycker du, Anja? Ja men, tackar, tackar. Ha det gött.